Klockan är faktiskt efter lunch för oss. Och jag startade den här nya vloggen i våran vloggvecka och våran Thailandsemester. Har du sovit gott, Fredrik? Ja, jag sovit så gott. Alltså, vi bestämde oss igår kväll för vi var så jävla trötta när vi kom hem. Ni vet, sådär trötta, du vet, hjärnan, så det bara mors. Vi åt allt fika vid poolen och gosade och lite så. Badade, hade det mysigt, men sen gick vi och la oss väldigt tidigt, alltså typ 10 eller? Ja. Men sen så bestämde vi i alla fall oss för då att inte ställa klockan idag, skita i frukosten, vi har ju förbetalt frukost liksom. Vi sket i allt det där och nu har vi bara typ, ja, jag har gjort mig i ordning lite. Fredrik sov lite längre än mig, vi bara scrollade på telefonen en stund. Och nu ska vi ut, ge oss ut på stan, det är den varmaste dagen hittills. Och himlen är blå, blå, blå. Och ja, nu ska vi gå äta lunch. Sen så ska vi säkert göra massa saker. Men det blir ganska lugnt nu på dagen. För att i eftermiddag så ska vi åka till Phuket Town. Om vi har, vi ska dubbelkolla den här informationen sen innan vi åker någonstans, men om vi har tittat rätt och hört rätt och lyssnat rätt så är det midnight, eller det är market liksom, ja. Midnight market i Phuket Town idag, ja. Söndag. Det kommer bli en lång färja. Det kommer bli en lång färja. Wow. Det var därför vi tyckte att det var lagom också att vi tog lite sovmorgon innan. Vi ska dit, de panschisarna vi är, ja. Förut skulle vi aldrig, nu bara, jo, snälla. Sätta klockan på 8 och sen är man vaken hela natten. Nej. Ja, det brukade vi ju göra, aldrig mer säger jag bara. Det är inte min typ av semester alltså. Man är inte 20 längre. Nej, nu i alla fall ska vi gå och hitta oss lite lunch. Nu har vi kommit ifrån våran gränd och gått en stund. Fredrik säger att han har stulit min keps. Ja, jag stal ju din keps när du var sjuk så det gör ju inget. Nej. Vi har beställt varsin öl. Vi tittar nu på mat. Vi har bara kommit, vi gick en del på strippen liksom, bortåt. Men vi har aldrig ätit här innan. Det är något, Det ska bli intressant. Intressant. Thai-mat. Mycket bra, mycket bra. Den bästa delen av maten kommer alltid först. Nämligen som tam, eller papayasalladen. Alltså Fredrik, det här är min favoritmat, eller hur? Ja. Den är så god. Den här luktar starkt dock. Den här luktar så fucking starkt, det ska bli gott. Vill du göra första, vill du göra första starkhetstestet? Nice. Okej, vi sitter nu och väntar på att vi äter den här papayasalladen. Jag tyckte inte att den var så stark. Alltså den är stark, men inte som håller på att dö. Mina läppar som ni ser tycker att den är stark dock. Jag fick en chilibit i början. Sen tror jag något. Men min näsa rinner. Min näsa rinner och det brukar vara indikation på att det är starkt. Men vi sitter och diskuterar lite så här. Alltså målet nu på morgonen är ju att bestämma lite vilka utflykter vi vill göra. Vi vill åka ut till någon ö, någon båtgrej. Fredrik ville egentligen dyka. Han tyckte det var lite dyrt dock. Det får se. Men något som jag verkligen skulle vilja göra är en sån cooking class för att lära sig thailändsk mat. Alltså vi äter ganska mycket thailändsk mat hemma, eller har i alla fall gjort väldigt mycket. Nu har det varit så mycket annat asiatiskt, typ koreanskt och så. Koreanskt har varit mycket sistone. Men jag älskar ju laga mat, Fredrik älskar också laga mat och vi älskar ju båda thai-mat. Så vi skulle vilja gå en sån cooking class för thai-mat. Så vi ska försöka hitta en bra sån. Tror jag ska fråga på min Instagram om det är någon som har gått någon bra sån. Vi får se, nu hoppas jag maten kommer. Nu kommer maten. Åh, nu kommer maten. Varför det? Fredrik har beställt krabba. Jag fick en hel krabba. Jag vill bara säga att jag skulle inte äta den där krabbtallriken för alla pengar i Thailand, älskling. Det finns mycket pengar i Thailand. Det luktar ju helt sjukt gott. Mm. Här kom min curry. Panyang, var är det? Pana? Vad heter det? Den bruna curryn är det, eller? Jag vet inte vad det heter innan. Jag tror att det heter panyang. Nej, det känns inte rätt. Det spelar ingen roll. Currykyckling i alla fall. Ris. Papayasalladen är redan slut. Men berätta vad du gjorde precis. Vad gjorde jag precis då? Nej, min mat. Ah, okej. Okay. Att jag ska vända på er. Okej. Okay. Alltså, för er som känner mig någon gång, eller träffat mig någon gång, eller ätit en måltid med mig någon gång. Det finns några saker med mat. Jag är ganska petig ätare. Men jag hatar att testa nya saker som jag inte vet vad det är. Och jag hatar att testa, och jag gillar inte ägg. Och jag gillar inte pasta. Och ja, nu fick han en rengöring till händerna så han kan stoppa dem i. En liten kosher, ser ut som te. Nej, men
Jag gillar att testa nya saker som jag inte vet vad det är för någonting. Och jag gillar inte ägg, jag gillar inte pasta. Jag äter inte hamburgare med kött. Jag äter inte... Ja, men det finns jättemycket saker som alla tycker att jag är konstigt. Men nu då, Fredrik har en överkänslig mage för ägg. Alltså han är inte allergisk, han kommer inte få en allergisk reaktion. Men hans mage blir alltid kaos av mycket ägg. Alltså i äggform liksom. Ja. Och det var lite här på hans tallrik nu. Alltså typ här. Typ allt det här. Så här det här små crunchet runt. Såg ut som ägg. Och jag bara tog en stor bit och stoppade det i munnen. Och det gör jag inte för vem som helst, ska ni veta. Det var ägg för övrigt. Det var, smaksättningen var fantastisk dock. Det var jättegott för det. Men, det finns ju du får love. Nu fotar Fredrik någonting. Som den boomern han är. Nu ska vi gå och ta varsin massage tänkte vi. Eller hur Bubs? Ja. Och där inne kan jag väl inte filma så mycket grejer gitta. Det var ju hela den där grejen med, ni vet, nakenhet. Men vi ska i alla fall ta en av massören här på väg tillbaka. Sen ska vi ta en tuk-tuk tillbaka för då är vi oljiga och så. Världens snabbaste vlogg. Vi har precis fått massage. Var det bra Fredrik? Ja, så skönt. Sjukt bra. Jag ska berätta mer om min sen. Så här ser det ut här inne. Jag tänkte på att jag skulle visa er lite medan vi håller på. Man fick en sån liten korg som de har ställt under bordet. Som man fick tillbaka nu då. Men du är nöjd då? Ja, men jag kan säga, det där är något av det skönaste jag gjort i hela mitt liv. My goodness, vi pratar mer om det. Oh, nu satte vi oss i tuk-tuk. Vi gick in på en supermarket, där stod det att jag inte fick filma, så jag gjorde inte det. Vi köpte bara lite dricka, nu bara kall dricka till direkt till poolen. Nu åker vi till, vi sitter i en tuk-tuk på hotellet, bara för att vi, nu har vi inget solskydd kvar och vi är oljiga. Och det är kanske en kvart, 20 minuters walk eller? Ja, det är det. Någonting sånt till hotellet, så vi sa det, vi tar en tuk-tuk. De kostar som sagt, alltså jag tycker det är nice, zonerna kostar liksom, vad zonerna kostar. Och här då inom Kata Beach så kostar det då 200 watt. Och det är då, vad sa vi nu då? På varje 100 så är det 30 kronor. 60 kronor. Så 60 spänn värt. Och då får du åka vad du vill inom Kata Beach. Ja, det tycker jag är värt. Nu ser ni inte ett jävla dritt. Det är ljusskillnaden. Så, men den där massagen alltså. Jag sa det till Fredrik att ska vi gå på fler massager, då är det där. Jag hade alltså en cream massage. Och det var alltså body lotion smerade över hela kroppen, inte bikiniområdena obvi, men alltså överallt i typ så här 7 omgångar per ben, per allting. Det är så jävla återfuktad nu. Jag vill göra en sån igen. Det var så skönt och det var inte så, det var inte så mycket knådande. Alltså han knådade ju lite typ i nacke och rygg och så, men det var inte så mycket liksom jobbig knådande, utan det var bara skönt. Är du nöjd med dina? Vad tog du? Ja. Du tog en aromaterapi? Jag tog en varm aromamassage. Var den varm? Ja, den var varm. Det var jättevarmt. Var det skönt då? Ja, det var så skönt. Och hon knådade heller inte överdrivet mycket, utan det var skön massage. Avslappnande liksom? Ja, och sen så kände hon när jag var spänd, där jag tog lite extra tid. Nice, nu ska vi till hotellet och slänga oss i poolen. Japp. Oh my goodness, look at that weather. Nu ska vi bada. För fulla muggar hörni. Jag kan meddela att jag köpte den här som heter Smirnoff Rosé Raspberry. Den smakar exakt som hallonsoda, eller hur? Ja. Alltså exakt som hallonsoda, ingen sprit, smak ingenting. Hella god varumärke. Jag var precis inte här på den här saken i Sverige. Mm. Vad var det frukten? Hallå, jag älskar att jag och Fredrik har kommit i en sån, vad ska man säga, rutin med vloggande. Trots att jag typ inte har vloggat alls under senaste året, bara några få gånger. Då har typ inte Fredrik varit med tror jag. Direkt såhär, nu skrek han det. Jag bara, jag ska bara vlogga klart. Och han bara, jag är naken. Jag bara, kommer inte ut dit. Äppelchips. Lays. Eller jag tror att det är lays, fast det står ju då på thailändska. Det är väl lays ändå eller Fredrik? Ja, lays Thailand, jag står på baksidan. Bara sour cream och onion. Få in med lite salt kände jag att jag behövde. De här var det någon av er som skrev till mig om på Instagram innan vi åkte. De bara, hittade ni de här? Köp de här. Och det gjorde vi. Och det här är alltså spy cocktail. Bara 4%, så inga vansinniga mängder alkohol liksom. Och den var så god. Jag drack ju den innan, vad hette den? White peach. Ja, just det. Peachy peach. Peachy peach tror Fredrik. Det här är blue lime. Smakat typ lite som, tänk dig en väldigt, väldigt svag lime drink. Alltså svag som alkohol, lime drink med lite blue corazo i. Jaja, jag hade tänkt att släppa ut håret och börja om, jag tror bara att jag fixar till det här lite grann. De sitter ganska bra, kanske sätter någon, fan jag är på semester, jag vet inte ens om jag bryr mig tillräckligt. Däremot så ska jag smörja om mitt ansikte, jag är bra torr.
av allt badande. Sen ska vi klä på oss och åka, ta en tuk-tuk. Vi tror att det blir en tuk-tuk till Phuket Town. Mm, annars så sätter de, säger de säkert att vi ska. Alltså, om vi går ner till tuk-tuk-stationen här nedanför på Main Road, då tror jag att de säger till oss, när du ska ta en taxi istället, då gör vi det. Och som helst så ska vi åka till Phuket Town. Mm, jag vill gå på Boots. Ni vet den brittiska kedjan Boots. Köpa smink och hudvård. Avsynda lite. Nej, men jag skulle verkligen vilja göra en full face med thailändsk smink när jag kommer hem. Så sånt som inte säljs hemma liksom. Eller i alla fall inte något lätt tillgängligt hemma. Mm. Hur många är ni som blir arga för att jag äter chips och pratar samtidigt? Skål. Nu fortsätter jag göra mig klar. Så Fredrik kan få gå på tog också. Nu sitter vi på våran lilla golfbil igen. Alltså det här är, tänk om han sån här hemma Fredrik. Ja. Som bara kör en ut från området typ hemma. Som att vi behöver det. Nej men det är golf. Det är bara nice. Ja men den här backen är inte kul att gå in för. Han är snabb. Han är supersnabb. Jag måste lägga ner kameran så kommer den åka iväg. Det var massa som satt där och väntade på att få åka upp. Vi brukar oftast inte vänta på att gå upp. Vi har, jag tror inte vi har gjort det en enda gång. Ja, vi har åkt tuk-tuk upp de flesta gångerna. Nej, inte de flesta gångerna, men en del gånger så har vi åkt tuk-tuk. Men då har vi åkt från någon annanstans. Men vi har inte väntat på golfbilen här, då brukar vi gå den här sista svängen. Fredrik har med sig lite tvätt. Min mamma sa, det var en av de sakerna som typ de sista de sa innan vi åkte, när vi lämnade hunden hos dem. Åh, mamma har förresten skickat så mycket söta bilder på den lilla boven. Han har det bra, det är 6 minus hemma idag. 32 plus här. Hunden vill ju dö där hemma. Han skulle ha varit här istället om han hade fått välja. Han hade levt livet. Men de sa det, en av de sista grejerna var för att åh, ni måste använda laundry service. Kostar typ 50 baht för ett kilo tvätt. Och vi bara nice. Så vi ska, vi har plockat ihop en liten påse nu. Ja. Så vi ska lämna in medan vi är iväg. Hämtar imorgon. Hämtar imorgon hoppas vi. Vi vet inte hur det funkar, men vi gissar väl att vi kan hämta imorgon om de inte har öppet när vi kommer hem. De kanske har öppet när vi kommer hem, jag vet inte. Bil. Nu glömde jag bort att filma när vi lämnade tvätten. Men man bara lämnade den, de vägde den. Och sen är det klart imorgon 6 PM. Så med dygn liksom. Då är tvätten klart. Så det är skönt. Vi tog inte, vad heter det, iron och så. Vi tog bara att de skulle tvätta det liksom. Så nu ska vi åka till Phuket Town. Och lär ju ta en liten stund. Vi får börja ta, här från Katta Beach då. Vi är ungefär mitten utav Katta Beach. Till Phuket Town. Och vi valde nu Central, där liksom köp, alltså där butiker är, inte marknader. Vi sa att vi åker dit först, ja, kom du hit. Jag kommer hit. Och mina glasögon älskling, ska de inte flyga iväg. Nej men vi valde då Central Phuket. Där liksom typ, jag vill ju gå till en Boots då som vi pratade om, det finns säkert inte mycket annat kul att titta på där. Ja, men så vi åker dit först. Och jag gissade att det skulle ta ungefär 30 minuter. GPSen säger 30 minuter. Ja, GPSen säger 30. Ja. Och vi hoppas att det, jag tror att det är lite mindre trafik. När vi åkte hem igår, då var det ju så jävla mycket trafik liksom. Ja. Och vi körde ju för att det skulle lämna andra hotell. Det var ju hotell. Ut från Phuket. Nu ska vi in i Phuket. Ja. Vi får se. Vi hoppas att det inte är så mycket längre. Nej, vi hoppas det. Tuk-tuken släppte oss här precis nu. Asså, det är som ett stort köpcentrum. Kolla. Med massor utav affärer. Och det är AC, där är en Starbucks älskling. Ska vi ha lite kaffe kanske? En vanlig jävla kaffe. Okej, förlåt, man får inte vara negativ efter en vecka iväg och bara vanligt. Men ja, så det finns så mycket affärer här. Jag får ta med er helt enkelt, ska vi se. Restaurants, department store. Kanske typ mer som Floor One Luxury Zone. Luxury Zone. Oh, nej gud. Vi ska se vad vi ska. Okej, det finns så mycket saker. Men det här är alltså Lenage, ni vet märket som har läppmaskerna. Inte har de här foundationen och Cushion Foundation i Sverige. Aldrig i livet, jag har inte sett någon gång. Fan vad fina de var. Wow. Om det är så här roligt Fredrik på sån här lite mer lyxigt. Hur tror du inte att det är på typ Boots då? Jag tror inte vi kommer att hinna till Night Market innan de stänger i natt. Men de här känns fan riktigt bra. Jag funderar på om jag ska köpa ett sånt här. De har flera stycken olika kits här. Om jag ska kanske köpa det till en video. Jag handlar inte så mycket. Alltså jag hade inte tänkt att... jag hade inte tänkt att handla så mycket här inne heller. Jag ville mest titta. Det fanns jättemycket kul. Men det är ju väldigt så här traditionellt. Heja på NK. Några roliga märken, några helt nya. Men generellt
väldigt same same. Det är en Kiehl's butik här. Det är en Fresh butik här. Och jag ska faktiskt gå in på den här Fresh och kolla om de har den stora rengöringen. Min systers favoritrengöring är här inne. Jag ska kolla om de har den. Så de har också en Lush här. Kul! För vi gick på toaletten bara en sväng, så får vi se vad det blir. Okej, vi har gått runt här massa nu. Kolla, här är liksom vägen ute, stora vägen. Där borta ligger Donken. Och här så går vi över bron, över vägen till lika mycket till, eller Fredrik? Är det det? Ja, det är nu lika mycket till. Det står så på kartan i alla fall. Åh, det finns den här raka, raka, låt oss spara på våra ben. Raka, vad heter det då? Rullband. Rullband, ja. Nu ska jag åka på mitt lilla rullband här medan jag vloggar. Men kolla här, vad fint det är överallt. Åh, alltså fuck, jag har ont i min arm. Jag tror inte jag har gnällt åt det. Fredrik säger att jag inte får säga fucking i mina videor. Jag är inte bestämd än. Jag får se, jag kanske blipar mig själv. Men jag har så jävla ont. Är det bättre med jävla då, menar du? Är det bättre än fucking? Ja. Okej, okay. Jävla vad jag har ont i min arm i alla fall. Efter att vi körde fyrhjulingen igår. Shit. Men i alla fall, här är det lika mycket till. Så ja, låt oss gå vidare. Alltså vi hamnade så mycket, vi var ju inte ute. Vi åkte inte till Thailand för att lyxshoppa direkt. Eller det var inte min tanke. Och jävlar mycket motorcyklar, kolla. Det var inte min tanke. Nej, jag vet inte om ni ser. Jo, kolla vad mycket motorcyklar. Men, nu ska vi i alla fall fortsätta gå här en stund. Sen ska vi åka ner till marknaderna. Kolla blommorna. Oh, wow. Super beautiful. Det är väldigt mycket Chinese New Year celebration. Så det märks att det är en otroligt stor, och det syns ju när man går här också, alltså att kineserna är här och hälsar på. Det är kul. Nu, Sunny, så går vi vidare. Åh, passande. Första butiken på den här floret, vad är det? Jo, men smink. Åh, kan vi gå in? Ja. Ja. Så kolla den här, kolla den här. Ja, men jag måste köpa den här. Kolla! Pretty! Alltså, det är så mycket folk här och så mycket butiker. Alltså vi har inte ens gått, vi är nu då på andra halvan, men vi har inte ens gått 20% och det bara fortsätter åt alla håll. Upp och ner, alltså det är två våningar till längre upp som vi inte ens har varit på. För nu är vi båda två törstiga, så vi ska köpa någonting att dricka. Eller hur, Bubs? Ja, det ska vi göra. Och jag tror det är en våning ner. Eller upp, du ser där står det massa. Där är också, ja precis. Ja, vi ska åt ett håll. Ja. Ja. Kolla fiskarna! Där fiskar den nere. Wow! They're so big! Här inne i Phuket Town så hade de inte tuk-tuk stående så här. Utan det var riktiga taxis, så nu sitter vi i en sån här stor taxi som får släppa av oss. Men nu bara ska vi åka ner då till marknader och mat och lite. Får vi se. De verkade inte helt, hon tuk-tuk förrän som vi åkte med hit. Hon sa exakt vad vi skulle säga. Och vi sa exakt det, eller jag tror det. Ja. Och de var inte helt säkra på vad vi skulle släppa oss ändå, men det är inte säkert jättebra. Jag är helt övertygad om, det finns så mycket taxichaufförer och sånt överallt. Ja. Så det är alltid någon som tar oss hem om allt skiter sig. Så jag är inte orolig. Vi har ju bara ben och grann. Ja, om vi måste använda dem. Okej, vi sitter fortfarande i taxin. Men alltså det är så mycket bilar här. Det är så fucking mycket bilar att kolla ut här. Det är så jävla mycket motorcyklar och mopeder, vet du. Det är hela familjer på en och samma motorcykel. Är det motorcyklar? Vi är överens om det. Det är inte mopeder. Nej, det är lätta motorcyklar. Lätta motorcyklar är det. Och du vet, en del såna här har liksom 3-4 barn med sig liksom, som bara sitter fram. Vi kommer aldrig att förstå. Men nu ska vi nog bli avsläppta strax, tror vi. Vi har i alla fall hamnat där vi trodde att vi skulle hamna. Kolla! Här är alltså taxichauffören pekar och sa main road, main road. Så nu går vi här. Kolla vad vackert, förstår du? Fint, det kommer vara här för det kommer en timme. Ja. När solen helt går där. Klockan är 6:15 eller? Ja, ungefär. Ja. Så 6:15 typ. Tydligen så finns det, alltså jag ser ju det, jättemycket. Här är det mer butiker typ, eller så. En stånd, men det spelar ingen roll. Eller... Ah, det tycker jag är jättebra. Det är ju en säkerhetsgrej. Superbra. Nu ska vi i alla fall gå här och kika lite. Nej, jag handlade förresten lite på skönhetsbutikerna.
ju tidigare. Jag ska visa det sen givetvis. Jag tänker att jag ska göra en någon typ av YouTube-video dedikerad till det också. Men jag kommer visa i vloggarna också. Och jag gör kanske också en liten så här kort, jag vet inte, haul på Instagram kanske. Så ni får lite content där borta. Det har ni ju redan fått då givetvis. När jag lägger upp den här videon. Kolla vad fint. Alltså det är så mycket människor här. Fredrik stannade nu bara och köpte en öl. Men alltså det är så mycket mer folk här än i Kanta Beach. Snacka om att det här är this is something else. Det kanske inte blir den enda kvällen vi åker hit faktiskt. Vi lär ju inte bli mätta på den här stan på en kväll direkt. Jag vet inte vad jag förväntade mig, inte det här. Jag köpte en liten plånbok, en sån här. Och väska. Thank you. Yeah, 10 minutes. 15 minutes. 15, thank you. Och sen ser du att han sitter där, nu ska visa dem sen, men han stämpar liksom dem med ens namn. Kan du lägga ner pengarna? Yep. Och jag visar dem sen, det är så svårt här när det är så mycket människor. Nej, här är pengar. Här är pengar, Fredrik lägger fel fack. Det är så mycket folk här, men jag köpte en liten handväska och en liten plånbok. Och så stämplar de namnet på för 400 watt. Typ ingenting. Så roligt ju. De flesta, då går vi vidare lite. De flesta väskorna och sånt som vi ser är ju knock-offs. Och det vill inte jag ha. Jag vill inte stötta fake-kultur liksom så. Alltså, här, ibland här så behöver man en t-shirt och det är en Puma som finns. Så är det väl bara det att köpa, men ni förstår. Kan jag så, och då känns det roligare än någonting som de har tagit fram själva. Jag ska visa er sen, nu går vi vidare. Nu är vi jättehungriga, så nu satte vi oss på det här och beställde lite mat. Eller titta om det är något bra. Okej, först beställde vi de här, det är typ gröna teer. Jag trodde det skulle vara typ en lite mer vattnig, tänk typ. Ja, traditionellt är det. Det var med mjölk i, jättesöt. Alltså de var inte äckliga, bara absolut inte vad jag var sugen på. Och Fredrik beställde nudlar, det är lite, ser ut lite som ramen eller? Ja. Och så fick han välja, alltså det heter kanske något annat på thailändska när det är en soppa sådär. Men tänk lite ramenstein. Och så var det med kyckling eller? Allt möjligt. Mm, det ser gott ut. Jag vet inte. Nej, du vet inte, men du är inte så kinkig. Det jag kan säga är att det är ett jävla liv här. Nu precis slutade han blåsa, men kolla där alla går över. Det är ett jävla pipande och låtande och så. Det är väldigt spännande. För maten vi precis åt betalade vi 175 baht. Det är typ... Alltså, 100 baht är 32 spänn typ, eller något sånt. Ja. När vi växlade pengarna var det, någon sån kurs. Och det är ju väldigt lite pengar. Så säg 50 spänn. För två rätter, två drickor. Sjukt. Och då är vi i turiststråket också. Ja precis, då är vi i turiststråket ja. Jag tror inte ni förstår hur mycket olika maträtter det är här. Och det är ingenting, kostar någonting typ. Det är såna här typer av marknader ni ska gå till om ni vill betala väldigt lite pengar. Alltså här har ni då till exempel så här en hel stor skål liksom. För 60 baht. Det finns någonting för alla. Vegetarianer, veganer, sockerälskaren. Den som vill ha sallad, den som vill ha kött, alltså det finns någonting för alla här. My goodness, I wanna eat it all. Nu har vi satt oss ner och tagit oss en drink här på hörnet utav gågatan. Men var god, var ni god? Ni var jättegod också. Ja, bra. Fredrik säger att han tycker att vi behöver jobbet med mycket folk. Så vi får väl se hur länge vi är kvar, vi har varit här några timmar nu. Vi får se hur länge det blir kvar, men... Det är jättemycket folk, jag vet att ni hör i bakgrunden, han är det här visslandet hela tiden. Hela tiden, ja. Trafikvakterna bara. Ja. Så att det är inte så avslappnande miljö, men det är väldigt roligt ändå. Mycket att titta på så. Det är det. Okej, nu har vi kommit ut ifrån marknadsområdet och det är så lugnt och skönt här. Men vilken erfarenhet, om ni är i Phuket, oavsett vart ni är, åk till Phuket Town och gå på de här enorma marknaderna. Det är, vi tyckte att de marknadsgrejerna vi har varit på i Kata Beach och Karon där borta, att de har varit stora. Ja. Men det här var ju verkligen någonting helt annat, det var ju flera, jag vet inte. 2 kilometer bara rak marknad eller? Alltså du vet bara så, det bara är stånd efter stånd efter stånd. Och så mycket folk, och det lär ni ju se på bilden också. Ja. Det var hur mycket mat. Så mycket folk, så mycket mat, så mycket grejer. Ja. Det var jättekul, vi handlade inte så mycket. Vi handlade mina väskor, eller plånbok och väska och sen handlade vi inte så mycket mer, men vi har ju ätit gott och så. Jag tror inte ni riktigt har fått se allting, men ni får väl se så mycket thailändsk mat den här resan att det inte är någon panik så. Men det har varit så mycket folk också, det är svårt att filma.
svårt att filma och fortfarande vara någon typ av lite respektfull, I don't know. Vi får se hur mycket jag kan klippa bort och sådär, men ja. Eller mycket jag behöver klippa bort snarare. Ja. Så är det, nu ska vi gå lite till här, sen ska vi nog ta en tuk-tuk eller någonting hem. Till Katta Beach. Yes. Hej! Åh, oh, vilken bra fokus. Vilken bra fokus. Åh! Oh. Oj, vad full du är. Inte druckit någonting. En drink på hela eftermiddagen. Nu är vi tillbaka på hotellrummet. Vi åkte en tuk-tuk då. Jag visade lite när vi åkte ju. Och han var så gullig, för vi vinkade bara in en tuk-tuk från vägen. Och sen sa vi, ja, vi vill åka till Metadi Hotel då, Katta Beach. Och han bara, åh, jag ska hämta min dotter. Och vi bara, okej. Okay. Sen åkte värsta omvägen i hela Phuket Town typ och hämtade den, och sen släppte han av henne i, vad heter det där nu då? Skitsamma, spelar ingen roll. Halvvägs hit typ. Ja. Men han var jättetrevlig och dubbelkollade med oss hela tiden, bara, är det bra? Är det bra? Så att, ja, men nu är vi tillbaka på hotellrummet, nu ska vi bada innan vi går och lägger oss, eller hur? Ja. Klockan är bara 9:15. Så är det lugnt. Nu ska vi bada. Ja, vi har varit iväg ganska länge, men inte så länge. Men det var väldigt mycket folk där en stund. Väldigt mycket folk, men alltså, nu när jag pratar med någon av er på Instagram förresten, hej hej, om det var dig. Alltså jag tror inte vi var, jag sa tidigare då att vi var på Midnight Market, det var vi inte. Och det stämmer ju nu när jag tänker efter, måste säga, på beskrivningen. Men de släppte oss vid en annan market och det var ju också bra. Vi var ju jättenöjda där. Men nu måste vi kanske åka till Phuket och gå på den där Midnight Marketen igen. Ja, nästa söndag. Nästa söndag, eller lördag om det var hela helgen då. Ja. Ja, vi får se. Det var jättetrevligt i alla fall. Det var en bra marknad, men jag tyckte det var alldeles för mycket folk. Om jag kan men det var väldigt mycket folk, det var så här liksom. Ja. Och vart man än gick. Hela tiden. Men om jag hittar geotaggen, alltså från när man fotar på iPhone så står det en geotagg. Om exakt var vi var så klippa in den någonstans så ni hittar det. Nu, bada! Good morning. God morgon. För dag 2 på denna vloggen, om jag räknar rätt i alla fall. Jag kommer säkert ha fel på varje gång jag nämnde det i alla vloggarna någonsin. But it's fine. Vi var uppe ganska sent och badade igår och så. Det var jättekul. Nu så är klockan typ 9:15. Eller något sånt. Till en början idag i alla fall. Vi stannar här för det blåser så mycket där. Jag ska se om jag kan prata klart mer utan att ni blåser iväg. Men till en början idag så ska vi vara i poolen. Köra pooldag, vi ska lägga oss vid den stora poolen om man säger. Inte den här vi precis är vid, utan vi tar den där borta som vi brukar vara vid baren. Och sen får vi se om vi gör någonting annat. Vi ger oss ju säkert ut på stan och typ äter mat och så. Så vi ska käka lunch i alla fall. Ja, får vi se lite hur det blir, men så är det. Men nu ska vi gå till frukost och äta, vi har bara en halvtimme eller lite mer på oss. Så nu ska vi gå, eller hur? Ja, nu går vi. Hej! Fredrik kikar på sin frukt, oklart. Ja. Har du något som var fel? Det ser ut som något äpple. Thailands päron, frågetecken, eller? Äpple? Var det gott? Det var jättegott, men det är ju oklart. Okej. Okay. Jättegott. För det tog lite... Ja, jag vill säga ramen då, men nudlar, jag vet inte exakt om det är ramen, men vi säger ramen i alla fall. Frukt och grönt, jag tog lite juice, lite pannkaka. Inte så jättehungrig just nu. Mest trött fortfarande. Men törstig, så jag ska dricka lite juice. Okej, efter noggrann consideration, vad tror du att det är? Jag tror det går, va? Okej, jag får smaka det. Det kan nog fan vara. Jag har aldrig sett en guava, jag vet inte. Inte heller. Den var god. Den smakar ju som juicen. Vi dricker båda guava-juice. Mm-hmm. Okej, jag har bytt det till min telefon nu. För att jag står ute på min balkong. Jag ska visa er hela den här... ja men ni vet... Jo, hela vägen till poolen tänkte jag. Men då måste jag ta min telefon eftersom den är vattentät. Jag har packat grejer nu till... Fredrik är där inne, jag vet inte om han är naken så borde ni filma. Bort till poolen. Och jag har tagit på mig bikini, smörjt in mig lite grann. Fredrik får hjälpa mig med där borta. Så jag tänker att vi börjar längst bort i den här. Och går hela vägen bort. Okej, jag hoppas ni är redo. Här är alltså starten då på hela den här. Man kan gå upp här till ett litet badland. Och också till den andra poolen och frukosten och det man vill. Så här ser det alltså ut. Vi ska se.
Här vanligtvis då är ju där det här, vad heter det, asfaltet tänkte jag säga, gud, vattenfallet brukar vara igång på den här första. Här bor alltså vi i den här lilla. Vi bor alltså längst bort på den här nästan kan man säga. Och här borta brukar det då vara vattenfall. Det drar väl igång nu kanske. Det borde ha dragit igång. Nu kommer det väl dra igång sekunden jag går i här. Men så här ser det alltså ut här. Precis vid sidan av det här. Så har vi, nu är det en massa människor där kanske. Men jag ska visa lite snabbt. Solbäddar. Lika mycket åt andra hållet. Som det är. Ja, ni förstår. Jag ska inte visa så mycket. Det sitter så mycket barn och sådär. Men ja. Och i de här då så finns det såna här. Vad ska man säga. Lägenheter som vi har. Och sen så finns det då också bungalows. Så de här bungalowsen. Jag hoppas inte blåsten gör saker för dåligt. Men den här bungalowsen, eller om man ska kalla dem. Jag tror att de heter så på deras hemsida. De har också en privat pool. På insidan av dem. Men solen ligger på de här bungalowsen hela dagen egentligen. Det ligger aldrig någon sol direkt på oss. Vilket passar oss alldeles perfekt. Vi vill inte ha så mycket sol. Om ni undrar varför Fredrik är så. Gick ju han då den vanliga vägen. Hur djupt är det här då? Jo, men jag går liksom. Vi ska se här. Där är min mage. Jag går liksom. Jag har ungefär upp till brösten eller så. Vatten här. 1,20 tror jag att det har stått någonstans. Och det är egentligen, vad ska man säga, samma sak här hela tiden. Jag ska försöka inte gå alldeles för långsamt här så den här klippet tar 100 år. Men hur som helst så är det jättefint då, hela vägen egentligen. Det är mycket så här växter och så, så det blir en del blommor och så där i vattnet. Men generellt väldigt, väldigt fint. Hej, hej! Men som ni ser ju blommorna och så. De är jättefina. Men de åker ner i vattnet lite så det får man ju vara beredd på. Alla såna här poolkanter har ju sitt grejer så precis som vi har vid våran. Och så här är det egentligen hela vägen. Det kommer 2 stycken samlingsplatser här nu i nästa. Här kan vi se Pool Death på en skylt här borta. Jag tror att vi har den borta vid oss också men jag har inte tittat efter den. Nu går jag under en liten bro. Hela vägen bort. Oh my goodness. Så prätt. Snart kommer det då bli betydligt djupare. Då kommer det vara svårare för mig att filma. Men not impossible. I got this. Det här är i alla fall Pool Death. Man får ju inte dyka någonstans. Här då i de här små öarna i mitten av. Så finns det också sittplatser runt om. Så man kan hänga på lite andra ställen om man vill. Än sin egen sittplats. Här är det ingen som sitter. Och det ser inte ut som att någon har grejer framme. Så jag kan visa. Så här ser det ut. Och som ni ser kanske där på sidorna. Så kan man liksom gå bakom deras hus. Och jag tror att alla har en egen pool. Om inte annat så har de flesta det. Enligt hemsidan. Här också då är ju inte vattenfallet igång än. Den här stora stenliknande grejen bredvid elefanten. Är ju då ett vattenfall. Och här är en till sån här. Det var det här jag menar med blommorna. Här är en till sån här samlingsplats då. Så här. Nu kommer man då strax till poolen och då blir det 1,60 djupt. Och jag är 1,69 så jag kan stå på botten men det är svårt att filma nu stå på botten. Jag ska hålla mig borta lite från människor så att de inte behöver vara med. Men så här ser ni då alltså vattenfallet. Superfint när det är igång också. Det är hela vägen här på framsidan som vattenfallet är. Och sen så kommer man då till själva den stora poolen eller den här poolen som är Pool Death. 1,60. Och här tänkte jag och Fredrik bo för dagen, i alla fall halva dagen. Och här precis nu, vid trappstegen, så blir det då alltså 1,60 djupt. Så där ser ni hur det ser ut. Och där borta har vi då också poolbaren. Så nu sitter vi vid poolen. Ni fick ju se då poolområdet. Nu åker vi tillbaka till kameran. Jag vet att kvaliteten ibland kan vara lite bättre på iPhone, men jag kan inte med och vlogga. Bara från telefonen. Det är skitjobbigt. Fredrik är här också. Vi sitter här precis mörkt in oss nu. Eller hur, öppnat in Fredrik. Så att han får torka lite innan vi går i poolen. Eller hur? Mm. Sen ska jag lyssna på min ljudbok. För det är det livet går ut på. Hello. Klockan är efter lunch. 12:30 kanske. Fredrik var och hämtade dagens första. Drink precis här nu vid poolen. Och gud vad god. Det är en passionsmojito. Jag har bara lyssnat på ljudbok.
badat, ingenting annat typ. Vi har bara hängt här, gjort ingenting. Det är så skönt. Jag vet inte vad Fredrik håller på med, men han lever sitt liv där bak. Jag behöver smörja in lite mer. Ah, mina eksem på läpparna är inte nåviga. Har din drink god? Jag har inte smakat mina. Nej. Jag ser inte ett dritt på jag filmar så. Nej. Ah, gott i alla fall. Kan du smaka ja? Vad tog du? Ginfis. Var den god? Den var jättegod. Vad bra. Min var också god. Fredrik fick en drink. En blue margarita. Var den god? Den var jättegod. Jag tog en... Blue Hawaii tror jag den hette. Det är typ som en piña colada men med blue corazón. Jättegod. Fuck yeah. Vi är tillbaka till, eller jag simmade tillbaka till hotellrummet. Vi går på toa lite och byter lite, och klockan är ganska mycket, den är 15. Så vi har ju legat där borta i 5 timmar. Fredrik har bränt hela sina ben. Sen sin stupor. Väldigt vackert. Legat, liksom inte smörjt in sig tillräckligt. Bara legat och solat på samma sida. Supersmart, jag har bara fått en liten ram så här. Där liksom det har skavt av. Det är lite svårt att inte bli det när den här flyttas så lite. Hur som helst är vi tillbaka vid hotellrummet nu. Vi ska fortsätta sola och bada så. Jag öppnade en ny sån här nu. Det här är Litchi Blossom Flavor. Den vet du. Väldigt söt om man inte gillar det då. Men god. Det blir bra, men nu ska jag fortsätta bada. Ska jag lite på telefonen för det har jag inte kunnat göra för det har varit så mycket sol där borta. Hello. Nu är klockan 16:30. Vi har som sagt inte gjort någonting annat än att... Oj, vad röd jag var här. Jag skulle tycka att jag är så duktig att smörja mig. Ja, där förstår jag Fredrik menar bak. Res for res. Jag ska gå duscha nu, tvätta håret. För att det är kaos. Alltså det går typ inte, jag vet inte hur ni känner på semester. Men jag kan typ inte... Kolla här. Jag kan typ inte hålla det rent. Typ så jävla svettig och så. Wow, very nice. This is a look, right? När vi ska duscha och tvätta håret i alla fall. Och göra oss lite i ordning. Och sen ska vi gå ner på stan. Vi har tvätt att hämta som vi lämnade in igår. Vi har... Fredrik har ju beställt några skjortor från Taylor. De ska vi gå och hämta. Och sen ska vi äta lite mat. Får vi se lite vad vi hittar på ikväll. Men nu ska jag gå och duscha. Skönaste duschen ever. Ärligt talat. Finns det någonting bättre på semester än att äta chips? Jag tror inte det. Vet vi äter inte så mycket chips hemma. Nej. Alltså i perioder kanske lite men inte mycket. Men borta så här. Och vet jag äter aldrig såna här, vad heter det? Typ inte räfflade. Alltså platta, du vet såna, vad kallar man det? Amen. Ja. Tunna chips, alltså jag skulle aldrig få för mig det hemma ens. Nu ska vi bara sitta här lite på sängen och äta lite chips innan vi går. För vi behöver lite salt. Och kanske lite vatten. Ja, vattenflaska här. Så ska vi ge oss ut sen, kolla hur mycket bränt det är. Alltså på så här små ställen. Herregud. Kör det. Nu gick vi in någonstans där vi inte har gått innan. Alltså alla, det finns så mycket såna här små... gator eller vad man ska säga. Där är någon jättestor marknad tror jag. The Grand Casa. Ja, det går bra att börja titta tycker jag. Oj, här är det massa också. Kolla. Nej, det har vi inte. Alltså vi har ju inte varit så mycket runt. Ska vi gå in här kanske först? Eller där först? Kolla, där är... Nej. Men vi verkar vara öppet nu med, eller? Vi börjar här. Ja, vi börjar väl lite mat först då. Lite minimat innan vi äter riktig mat sen då. Klockan är inte så mycket än, men jag börjar bli rätt hungrig ändå. Ja. Jävlar hörni. Här ni, att vi har missat den här Fredrik. Den här stora jävla tältet. Alltså det är flera, nu när det är folk också. Det är flera rader bort. Ja, ja, låt oss gå ett varv då. Fredrik tycker att det är varmt. Min systerdotter hade som sagt önskat sig såna här byxor. Det heter typ, är det här harensbyxor Fredrik?
Spelar ingen roll, min syster beskrev dem som sagt då som thai-byxor. Vi har redan köpt två stycken i typ det här tyget som lite mer neutral eller vad man ska säga. Men här fanns det, jag ska visa, jättemånga, alltså så här, med lite roligare tyger. Så jag ska köpa två par till tänkte jag. Fredrik, så, säg precis vad du sa till mig. Om vadå? Om prutningen. Ja, du blev en jävel på prutan. Ja, jävlar. Men nu är det också så, jag vill inte pruta, är någonting värt det? Men vi köpte då thai-byxorna tidigare. För vi köpte ner på stranden ju, och då visste vi att vi betalade lite. Jag tror vi betalade 140, kanske 150. Ja. Men när vi var i Phuket Town igår, då såldes de överallt på 100. Och jag såg folk pruta ner dem till typ 50-60. Så nu sa jag det, nej, jag tänker inte betala. Jag bara, vi har redan köpt, så då vill jag absolut betala. Så nu betalade jag 120 styck. Och de här var ju i väldigt mycket finare färger. Kommer Freja bli glad? Och de kostade 250 från början. Ja, så till 120. Det var jobbat. Good job for me. Good job. Nu ska jag säga det att vi gick till slutet av det här tältet. Kolla här. Här är en sån här skitstor food court. Det är lite såna här små stånd kvar här. Vi ska gå och hämta Fredriks skjortor strax. Men vi vill bara kika lite mer här. Det är smörkt ut än. Så det är väldigt lite folk, men very nice, eller hur? Yeah. Vi tar ett sväng och tittar i alla fall. Här var i alla fall jättefint. Hit ska vi definitivt gå och, här är jättehögt skump. Hit ska vi definitivt gå och äta en dag på den här foodmarketen. Det såg jättegott ut. Ja, det ser jättegott ut. Men nu ska vi gå bortåt. Vi har gått ganska långt ifrån vårt endgame som är Taylor då. Så vi går det. Fredrik tog en liten öl. Yep. Och slucka, eller vad heter det? Vad heter det när man säger? Fruktastrupe. Fruktastrupe, tack gode gud att du förstår mig så bra. Så nu ska vi gå bortåt. Fruktastrupe. Ja, okej. Kattungar! Fredrik har beställt räkor. Vi har lite extra chili. Lite som tam. Och jag testade en sån här. En sån här typ chicken kebab som de säljer överallt. Den har sett så himla god ut. Alltså jag älskar thailändsk mat. Jag är absolut inte trött. Den bara såg så jävla god ut. Så det ska jag äta nu. Och se om det var gott. Vi gick in på 7-Eleven och förhandlade lite. Det var betydligt fler än vi som ville handla lite så här på kvällen. Så vi får stå i kö lite nu, älskling. Kul va? Sen ska vi gå upp och bada, det är så jävla varma. Asså, kolla, vi hämtade våran tvätt. Vikt, superfint paketerat, allting jättebra ju. 150 baht, det är fan ett skämt. Jag gav henne lite mer faktiskt. Jag köpte också en sån här liten bananpannkaka för jag, asså de är så goda. Ovanligt. Nej men asså de är så goda. Sen handlade vi då massa på 7-Eleven. Nu ska vi gå tillbaka. Dricka lite öl, cider, whatever. Och bada. Jag är så svettig alltså. Det är så varmt nu. Så varmt. Men blåser ingenting heller. Blåser ingenting. Aj, det här är fan det sjukaste jag sett. I tvättväg alltså. Shit. Okej, nu har jag ju hållit den här påsen då. Hela vägen upp i den här liksom. Men kolla vad fint. Alltså lägg av 150 baht. Jag tror jag betalade 200 baht bara för att jag kände för det. Men wow, rena kläder till oss. Och sen köpte vi då två påsar där. Vet ni vad, den där ska jag visa i nästa vlogg. Men jag kan visa allt vi har handlat hittills när Fredrik är och dyker kanske. Då kommer det bli en lugn dag här. Och det var det vi handlade på 7-Eleven nu. Nu vill jag gå ut och bada.